Stanna. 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 Thank you.
Banka. Then. Det är som vatten. Papa. Oh, papa. Hej. Thank you.
mamma gå. Ännu mer sill. Hör du vad laxen är? Ta lax, det är dyrt och gott. Det är det jag menar. Thank you.
All food is grass. Där. Banten. Va? Var det en lampa? Vad är det? Blomma. Blomma. Vad är det då? Mu. Mu. Där. Ko. Ko. Där. Den. Inga bilder. Nej. Massor med bilder.